uttagningarna till Sveriges mästerkock pågår för fullt här i Stockholm. Och det finns gott om amatörkockar som vill pröva lyckan. Jag är väldigt snabbtänkt och väldigt improviserande. Så jag brukar ofta improvisera. Så jag är sån där som, jag hatar att kolla nästan på recept. Jag är van att ta god tid på mig. Jag älskar framförallt att laga långkok. Så att jag drömmer mig gärna bort i köket. Men nu är det ju tävling och då går det på tid, så att då kan man inte drömma sig bort. Och jag ska både göra en rödvinssås som ska ha lite baconsmak, så jag behöver ha små baconskivor till det, samtidigt som jag ska också göra kycklingfilé och blanda med bacon, så att du får lite det här bacon-temat ändå. Alltså, jag vill inte bli kock och stå på en restaurang och steka 100 biffar. Ja, jag kanske vill göra en kokbok, det tycker alla att jag ska ha. Jag kan ju bli programledare, ha mitt eget program. Och jag har en stor känsla av att de kommer att älska det här. Det här är perfekt för dem, tror jag. Jag har ju lagat mat sedan jag var 10 ungefär. Det är väl en av de konstarter jag utövar som jag inte hittills har tjänat några pengar på. Först tänker man rödvinssås och gräddsås passade ihop. Men det blir en fin brytning i maten. För halva maten kommer ha andra såsen och andra halvan andra såsen. Som en sån här liten brytpunkt i mitten med blandning av båda. Jag har lagat en kycklingrullad fylld med chevreost och soltorkade tomater och basilika. Och den har jag svept in i en kallrökt skinka. Jag tycker det blev lite salt och det är jag ju oerhört arg för. Vem är det som har saltat då? Men det är ju jag. Ja. Banan också, det blir spännande. Mm. Ja, precis. Först tänker man lite så att banan till kyckling. Men sen när man smakar på det så märker man att det passar ju jättebra. Det kan du ta upp sen i vad blir det för mat? Mm. Jag skriver upp det. Jag tror jag stannar där. Jag stannar där. Mm. Rök, lax, ingefära. Hopplös kombination. Jag förstod absolut ingenting av den här rätten. Det här blev lite minst sagt pannkaka av det alltihopa. Har man de smakkombinationerna som du har där, då har du inte det här programmet att göra. Det går inte att ha sås på kanten på tallriken och sen så klyva en banan på mitten. Du får träna. Nej, det var inte bra, Henrik. Alltså. Det var det inte. Det är blankt nej från min sida. Ja. Tyvärr, du får nej av mig också. Ja. Jag ska inte säga något om juryn. Jag ska tänka. Det är väl lite vemodigt, men förhoppningsvis finns det ett år till att ansöka. Och då kanske man gör det annorlunda. Då vet man vad man gjorde fel och då gör man det om på ett bättre sätt. Det var trevligt att träffa sina idoler i alla fall. Så att... Ska man bara göra det som de tycker om? Det blir lite mesigt.